På Barnlandet på Malmöfestivalen där Malmö FF idag träffar sina fans, det är autografskrivande och här går Anton Jensen, 9 år. Anton, vad samlar du på för några spelare nu? Alla. Anders Christensen. Tack. Frans Brorsson får du ta från också. Absolut. Vi stannar här Anton. Du, hur många fick du nu då? Kom. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ja. Du, vilken var bäst då? Kertansson. Okej. Hallå Frans Brorsson. Tjena. Vad tycker du om det här då? Sydsvenskan sänder direkt. Träffa fansen på det här sättet. Det är alltid kul. Bra och gött väder. Så det gynnar alla detta här. Och vi har precis haft en tuff träning och kom hit här och träffa små och stora fans. Det är trevligt. Har du gjort något liknande för? Ja, det har jag. Nere i Höllviken och på Mobilia faktiskt. Men inte så många. Aldrig gjort så här för. Nej. Och det är ju, ni är ju nästan samtliga A-laget som är här. Är det några som fattas? Ja, Rasmus tror jag. Annars är alla. Så det är kul. Hur kan ni göra sådana här grejer tillsammans då? Hela A-laget sticker ut och gör någonting som är liksom vid sidan om. Ja, vi har gjort i små grupper. 3-3 eller 2-2. Vi har varit runt i hela Skåne. Sölvesborg till och med, Åhus. Men det är första gången vi är så många på en och samma ställe. Tack ska du ha. Tack.